ligger faller brickorna på plats. Jag är Shaqs arrogante bad boy, brädspelets mest relevante bad boy. Och ingen av de misstänkte bluffer, han som togs med Nordflaska var en äkta duffer. Var det Kasparov eller Fabiano? Feil igjen, Luciano. Okej, var det Agnes Steinmein? Nope, njet, nei. Stjeltringen sønnen til en tidligere trener. Oh, holy shit, da vet jeg hvem du mener. Sjakk-matt, Ola Josen.